bra, du vet, han kan allt om teknik, han kan liksom, man kan spränga saker med sin hjärna, du vet, han är så jävla så insyltad i allting, han liksom, han kan trixa, han kan fixa, han kan liksom mecka, han kan spela musik. Amen! Till han är så cool, han bara liksom... Tycker du om det är muskler nu? Vilka muskler? De här! Han är fan fett förbara, hört och så här, men vad fan, du måste stötta dig. Men låt höra mig! Ih, vad fan! Vad fan, jävla stubba! Ska du skjuta dig eller? Jävla stubba! Varför hänger vi med han? Alltså fan, han kan vara bra att ha ibland, alltså. Det är som jag alltid brukar säga, han kan vara bra att ha ibland. Men fan, vi drar till Techno Jones, alltså. Han men han lät ju fan som en mes, du får fan dra själv. Nej, fan, sitta då, du är så jävla cool, alltså. Fan. Men ska jag skjuta dig också, eller? Bara. Fuck you! Ursäkta mig! Ej, fan, Skorpan, vad fan är du här? Jag skjuter Techno Jones och nya jävla töntar kommer hit och håller på att störa honom. Han håller på med sina hacker-grejer. Ej, vad fan, så Techno Jones, det är en gammal polare till mig. Ej, Techno! Nej, vad fan, stör honom inte nu. Vi får kolla hur det funkar här. Gör det själv, du ser det. Fan, du stör jävla. Ser du dålig ut? Du ser. Det funkar inte längre, då är det baklås. Han vill nog inte ha några. Så. Techno, det var en stubb-Urban här. Nej, fan, som håller på så jävla känner dig. Han är... Vad vill du? Hey, Techno, vi ska snacka business. Business? Du är mycket pengar. Ja, släpp in honom. Du har ingen jävla vapen. Hey, vad drar du? Det är min polare. Om du ser jävla mycket gangsters här så vi vet fan inte vilka som hänger här. Ej, tjena Techno, fan är läget? Tjena Superman. Fan asså, jag har varit stört på gången, asså. Du vet, det finns en bankomat i centrum. Vi tänkte springa ut. Okay. Eller nej, fan asså, usch. Vi behöver din teknik för att öppna den snyggt, asså. Vi behöver öppna den snyggt. Ingen stränga. Är du med eller fan? En deal, asså. Ja. Vad behövs det? Kablar? Jag har kablar. Asså, jag litar ju på din teknik, asså. Okej. Teknik. Ja, men asså, vi tänker en såhär 500-600 000 till dig, asså. Okej, okay. Totalt. Ja, jag vill ha lite bättre procent. 70-30. Fan, jag är skeptisk där. Jag säger 65-35. Ja, vi kör på det. Okej, kom. Kom. Thank you.
Alltså, vad är det där bankomaten? Vad är det? Skynda. Det är nära nu. Det är nära borta. Men så, vad fan? Det finns ju ingen bankomat här, eller? Det är klart det gör. Kom! Men vänta! Stanna så kollar jag! Det är tomt där borta! Vad gör du? Det är lugnt! Åh, jävlar! Kom igen! Det är lugnt, vi går och kollar här borta! Victor Jones, kom med din teknik! Här är det! Det är ingen bankomat, det är en jävla parkeringsautomat, pappskalle! Fan, jag drar! Hej då! Fan, vänta, Tekno! Fan! I skorpan, vad fan! Kolla cash! Kolla! Vi måste skaffa en flyktbil! Kom igen! Kom igen! Suburbans morsas! Fan vet jag, jag fixade den igår kväll! Fan, han kommer bli fett bestyrt! Ja, men skit i honom, vad fan, han har inget... Får dumpa dig, vad du säger! Vi bränner skiten! Vad gör du? Vi kör in i någon jävla stolpe här! Kolla här! Vi åker upp här! Vi bränner skiten här uppe! Jag kommer aldrig märka! Ja, vad fan, det var säkert försäkring och skit! Kolla, här är min gamla bil! Vad fint! Det är min, ja! Ah. Vi lägger stålarna där i! Fan! Så du inte hittar! Fan! Våra kronor! Hitt på dem! Kom igen! Lägg dem här! Sätter själv flera spänn! Fast.